I denna video så ska vi prata om en påbyggnad på klasser och objekt som också brukar kallas för inheritance eller på svenska då arv. Och arv är som en sorts påbyggnad av klasser och objekt, vilket har förmågan att göra klasser och objekt lite smartare och kunna fungera i lite fler olika samband. Inheritance i sig själv, när vi skriver egen kod, använder vi det inte hela tiden för att det finns ganska många scenarier då inheritance faktiskt kan bli ganska invecklat och överkomplicerat. Men som allt annat så är det ett verktyg som är bra att känna till och bra att ha, för vissa situationer kräver en annan typ av lösningar och då kan inheritance passa. Men inheritance är arv. Och om jag skulle beskriva inheritance så tänk er en klass. En klass är ju som en ritning och den beskriver objekt som man kan skapa av ritningen. Och om vi tar ett objekt som till exempel djurriket, hästar och kossor och sådär, och hundar, då har alla de här varelserna någonting gemensamt, och det är ju att de är i grund och botten däggdjur. Och med däggdjur menar vi ju att de föder levande djur och det är egentligen det jag vet om däggdjur. Precis. Men alla de här är kategoriserade som däggdjur. Och därför kan man säga att kossor och hundar och hästar, de ärver ifrån basklassen däggdjur. Och detta är konceptet av arv inom programmering. Om vi tittar på B3 Schools här så ser vi ett annat litet exempel. Java Inheritance. Och då finns det någonting som kallas för en subklass eller en superklass. Och superklassen, det är liksom föräldern, det är den som vi ärver ifrån. Jag kallade det för basklass och det säger man ibland också. Subklassen är den klassen som ärver ifrån superklassen. Om vi tittar här nere så kan vi också se ett exempel på det här. Där vi har ett fordon. Och fordonet här i fråga är då superklassen. Och car, som ärver ifrån fordon, är då subklassen. Så man kan säga att det är fordon som är själva grunden. Och sedan bygger vi vidare på den när vi vill skapa då fordon. Och då kan vi se att det finns vissa värden som superklassen har. Och det är till exempel att alla fordon, de har märket Ford. Och alla fordon kan också tuta. Sedan har vi då car, och car extendar fordon. Så om vi tittar här så kan vi se att modellnamnet är då i det här fallet Mustang. Och om man tittar här nu så kan man säga att men det jag gillar att tänka på, det är att fordon kommer i många olika former. Så fordonsklassen, som är superklassen, den ska ha egenskaper som till exempel hastighet eller volym, tankvolym. Eller om den är avstängd eller igång, en bool för om den är av eller på. För alla fordon har det här gemensamt. Yes. Och här ser vi ett litet exempel på det. När vi skulle gå till koden då, så kan jag skriva lite bara för att visa. Om vi tar bilexemplet, så vi har ju i vårt program bilar. Men låt oss säga att vi vill ha motorcyklar också. Då kan vi skapa en ny klass.
en Java-klass som vi döper till motorcykel. Och sen får vi tänka lite på vad en motorcykel ska ha för någonting. Men sanningen är den att vi behöver inte tänka på allting som en motorcykel har. För vi kan gå till bilklassen och så kan vi titta lite på de här värdena som vi har definierat i bilklassen. Och istället för att skriva alla de här variablernas märke och hastighet, istället för att ta dem och klistra över dem till motorcykel, så kan vi skapa en superklass som har de här egenskaperna i sig. Och sedan kan vi säga till motorcykeln att motorcykeln ska ärva ifrån den här superklassen. Och det här blir användbart allt eftersom vi introducerar mer och mer fordon till vårt projekt. Det kan ju vara flygplan, det kan ju vara som sagt vara motorcyklar, det skulle kunna vara elsparkcyklar, om det är nu ett fordon, det skulle kunna vara bussar, det skulle kunna vara lastbilar, det skulle kunna vara flera olika typer av fordon. Så nu har jag skapat en klass som heter motorcykel. Jag har fortfarande kvar klassen bil. Och nu vill jag skapa en ytterligare ny klass som heter fordon. Och i fordon så vill jag definiera alla egenskaper som jag vet att alla mina fordon förmodligen kommer att ha. Så i detta fallet så tycker jag att färg, hastighet och märke och om den är igång, jag tycker de är intressanta. Så jag tar dem och klistrar över dem till fordon. Och sedan behöver jag en... yes. Sedan behöver jag en konstruktor för fordon också. Men innan dess så vill jag faktiskt... För motorcykeln vill jag att motorcykeln ska extenda klassen fordon. Och det är nu vi har introducerat ett arv till motorcykel. Och med det här betyder det att motorcykel har de här värdena i sig. Och jag tror vi kan till och med se det om vi redan nu skapar en motorcykel. Så då går jag över hit till klasser och objektexempel. Och det, ni ser att nu hoppar jag mellan en massa olika filer fram och tillbaka. Och det är också det här som kan vara ett litet problem med arv, för det kan bli ganska rörigt om man inte liksom håller koll på vad det är man håller på och försöker göra. Så nu ska jag skapa en ny motorcykel. Här skapar vi motorcykla. Och då använder vi ju klassens namn och sen så döper vi den till M1 som är en förkortning för motorcykel 1. Och så säger vi att detta är en ny motorcykel. Nu kan jag genom att säga M1 punkt komma åt till exempel då märke. Ja. Jag kan komma åt de andra också. Nej, de andra är private. Okej, okay, ja. Vad är tur, annars hade jag letat här jättelänge. Så i detta fallet väljer jag att göra alla till public. För att jag ska kunna se dem här inne på ett snabbt sätt. Så då vill jag att märket på motorcykeln ska vara en Harley Davidson. Och hastigheten på en sådan kanske är 140. Och färgen är röd. Och den är inte igång. Och här kan vi också se att eftersom vi har namngett den här variablen inuti motorcykel som vi tog ifrån bil till att heta bilen är igång, så blir det lite konstigt. Så det här, redan här behöver man också tänka på i hur man namnger saker och ting och i vilken kontext de befinner sig. Så nu behöver vi faktiskt byta det här namnet från att vara bilen igång till fordon igång till exempel. Då går vi över till klass och objekt. Får vi ett arrow där för att vi har bytt namn på den variablen som finns inuti fordon. Och nu kan vi säga att fordon igång är false. Så nu kan vi se här att vi kan skapa en motorcykel. Och vi kan tilldela motorcykeln dess värden. Även ifall motorcykeln inte direkt har de värdena i sig. Indirekt så har den ju värdena eftersom den ärver ifrån ett fordon. Och hädanefter, om vi säger nu att vi börjar skapa bussar, då är det så enkelt att vi bara skapar en klass som heter buss.
Och i buss säger vi att vi vill extenda klassen fordon. Och då kan vi nu skapa bussar också genom att säga buss B1 är lika med en ny buss. Och så fortsätter det så här. Så att det som det här hjälper, det är att det tar bort en viss del av repetition. Sedan kan man också skapa en konstruktor för motorcykeln. Så man kan fortsätta med det här som vi lärde oss två lektioner sedan med konstruktor. Det kan man fortfarande använda sig av. Men då behöver man göra så här att man säger public motorcykel, två parenteser, sen semikolon. Och nu kommer jag faktiskt inte ihåg hur man gör, eller jag vet inte hur man gör detta i Java, så jag måste faktiskt titta. Vi skriver Java inheritance konstruktor example. Så ser vi kan få någonting här. Så vi har en basklass som vi tar döper till bas som derivar. Och i derived så har vi namnet där. Okej. Okay. Så då behöver basklassen behöver ha en konstruktor som vi döper till dess namn. Okej. Okay. Förlåt, nu blir det lite rörigt, men jag. Ja. Så då behöver jag gå till fordonsklassen och här behöver jag skapa en konstruktor. Jag vill bara se om det funkar. Så säger vi fordon, två parenteser, semikolon. Vi vill tilldela värden genom fordon, så vi säger, vi tar detta ifrån bilklassen. Tar vi den här raden. Fordon igång får vi ändra. Sen använder vi oss av dis.märke lika med märke som vi har gått igenom innan. Kopiera detta tre gånger till. Markera då hastighet. Färg. Och om det är igång. Yes. Nu fick vi faktiskt där ett relaterat problem. Nu när vi introducerade en konstruktor här så fick vi ett problem. Och om vi trycker på det så kommer vi till klassen buss som extendar. Så nu behöver, vi fick inget problem på motorcykel, jo det fick vi också. Vi gör så här att vi tar bort bussen för tillfället och fokuserar på motorcykeln. Och det vi vill göra här för motorcykeln det är att vi vill introducera rätt konstruktor här också. Och jag tror jag fick ett litet, här fick jag någonting. Insert super. Och i super behöver vi Create constructor för fordon. Nej, det vill vi inte göra. Vi vill dock igen. Visst. Kolla på ett exempel. Eftersom vi har här så här måste vi nog ta. Ett fordon behöver. Sen går vi till motorcykel. Skriver super. Och här får vi nu då säga vilka vi vill skicka in. Och då vill vi säga det i konstruktorn. Så vi vill nog ta dessa för denna konstruktorn också. Och sen vill vi säga märke, hastighet, färg, fordon igång. Så. Har vi fortfarande ett problem? Nej, det har vi inte. Och nu så kan vi skriva in de här värdena som vi hade innan.
140, röd, false. Jag tar bort dem. Okej, förlåt om det där blev rörigt, men det, jag har inte gjort det i Java innan. Men om vi försöker backa bandet lite här och titta på vad det är jag har gjort, så jag har skapat en ny klass som jag döper till fordon. I fordon definierar jag de basvärdena som alla fordon kommer ha. Jag skapar en konstruktor för fordon där jag säger till, där jag tvingar användaren att när de skapar ett nytt fordon så måste de ge de här värdena till fordonet. Därefter så skapar jag en ny klass som heter motorcykel och säger till motorcykeln att den får ärva eller extenda av klassen fordon. Och sedan skapar jag en konstruktor för motorcykeln också, där jag skickar in de värdena som jag vill att motorcykeln ska ha och sätter de värdena för basklassen eller superklassen som det också heter. Eller superklassen heter det i Java. Och därefter så skapar jag en ny motorcykel på samma sätt som jag gör med bilarna. Bilarna har jag inte introducerat ett arv ännu. Här behöver jag bygga om lite grann för att det ska funka. Jag behöver flytta de här värdena till fordon och så vidare. Men jag kommer inte hålla på med det just nu. Utan jag visar exemplet här med hur jag introducerar en motorcykel. Om jag nu hade haft en buss så hade jag gjort likadant för bussen. Och det här är klassarv. Och jag hoppas inte det var för rörigt, men vi kommer bygga vidare lite på det här och i senare videor och kunna se hur det här kan vara användbart. Men detta är klassarv och det är en del av programmering 2, så ja, lycka till med det och tack så mycket för mig. Hej då!